Hej allesammans, vi närmar oss jul och idag tänkte jag att vi ska göra tre, hur många är tre? Tre stycken jätte, och nu menar jag superenkla, superfestive looks till jul, nyår eller vad du än firar så här års. Och det snackar vi enkelt, den här videon är i betalt reklamsamarbete tillsammans med Lyko. Ni vet att jag älskar Lyko, jag har jobbat med Lyko tiotusentals miljoner gånger. Och jag ska berätta för er att de har släppt tre stycken nya värmeverktyg. Och jag har flera stycken värmeverktyg från Lyko sedan tidigare. Och de här är extremt bra, jag har använt dem massor sedan jag fick hem dem kanske. Ja, jag fick hem dem innan de släpptes, kanske 2 månader sedan eller så. Och de är så himla bra. Jag ska prata mer om dem lite senare i videon. Men vi ska alltså göra tre stycken dunderenkla looks till jul, nyår och allting däremellan. Och när jag säger enkelt så menar jag, även om du aldrig gjort en frisyr i hela ditt liv, så kommer du klara av det här. Jag har också försökt att tänka ut tre stycken looks som passar till väldigt mycket olika frisyrer. Jag har ju då väldigt så här tunt skandinaviskt hår, men jag har ganska många hårstrån och det är ungefär ner till axlarna eller lite längre, så lite medium length skulle jag säga. Jag skulle dock säga att de flesta, kanske med undantag av en, funkar på alla längder. Så jag tänker definitivt att vi ska göra det här tillsammans idag. Som sagt, det är i betalt reklamsamarbetet tillsammans med Lyko. Och även om vi ska fokusera på de här värmeverktygen, which I'm very excited about, så vill jag bara säga att det finns ju extremt bra julklappar på Lyko. Alltså jag kan inte, I cannot stress enough, det finns julkit, det finns specifika saker, men de här värmeverktygen är ett enormt bra, vad ska man säga, julklappstips helt enkelt. Det här är min favorit utav de värmeverktygen som vi ska använda idag, också den vi ska använda först. Det är en hårblåsborste. Och den här borsten, jag ska säga exakt vad det heter, den heter Big Blowout Heat Brush. Och det var en mouthful kan jag säga. Det här är alltså en fön som du borstar håret med så att det torkar. Mitt hår är ungefär, jag skulle säga 80% torrt nu ungefär. Det här är också min absoluta favorit. Ni vet att jag har älskat den här typen av borste så länge, men jag älskar storleken och hur lätt den här är att använda. Jag ska visa det alldeles strax. Sen har vi Waven, och det här är en Ariel Waver. Och ni ser att det är alltså tre stycken. Den här är inte varm nu för övrigt, för de här blir allihopa väldigt varma sen. Den här typen av värmeverktyg är typ den perfekta vad heter det, presenten till alla människor i hela världen som vill ha någonting enkelt som går fort att göra, lätt att använda. Och den har alltså tre väldigt tjocka, så det blir, nu har jag blött hår som sagt, men den är, ni ser att det blir väldigt så här stora waves liksom. Och sist men absolut inte minst är det deras Heat Wave Hot Brush. Och den kommer med tre stycken olika storlekar på den här. Just nu så har jag den stora och jag tror att det är den som jag kommer använda. Man kan helt enkelt använda den lilla, medium eller den stora grejen. Och allt man gör är alltså att hålla in de här små plupparna och drar av den och sätter på den nya. Men jag tror, och jag kanske ångrar mig sen när jag väl ska använda den, att det är den här storleken som jag gillar allra mest. Just för att man får de här loose waves snarare än, vad ska man säga, en curly curl. Men jag ska visa er alldeles snart. Så om det är så att ni fortfarande inte har köpt alla era julklappar än, passa på att beställa hos Lyko nu innan det drar igång så här sista veckan inför jul. Jag börjar med en mittbena idag. Det kommer ändå ändras lite snart när jag håller på att blåsa håret. Men jag har ju alltså blött hår, det är nytvättat. Jag har använt mina produkter från Grassette. Jag gjorde ju ett betalt reklamsamarbete med Lyko och Grassette i, kanske i augusti, I don't know. Men jag har fortsatt använda Grassettes produkter jättemycket. Speciellt shampoo och balsamen och det. Och älskar så himla mycket. Men jag har också några produkter från Grassette som jag älskar extra mycket. Ni vet, jag har alltid ett värmeskydd i. Det här är ett av mina favoriter, blöta värmeskydd. Ni vet att jag älskar också ett torrt värmeskydd. Men det här är alltså ett som redan är blött. Och jag ser till att det är i hela håret, inklusive, man glömmer väldigt enkel luggen ska jag säga. Och nu ska jag ju styla mitt hår i tre omgångar så vi får en bra. Så jag lägger helt enkelt över hela, sen kanske jag kommer lägga in lite mer. Men vill ni ha ett jättebra, blött, traditionellt värmeskydd så är det här från Grassette, eller Grassette XL, förlåt mig. Super super bra. Ingen överdriven stark doft, lämnar inte håret flötigt eller du vet någonting sånt. Och ger ett jätte jättefint värmeskydd. Jag borstar sen bara ut mitt lilla hår. Hårborsten som jag har går ju såklart också att köpa på Lyko. Det är GHD's Paddle Brush. I like it. Första frisyren vi ska göra kräver att man har torrt
och rakt eller vågat hår. Eller man kan absolut ha lockigt hår också, men jag gillar just den här slika looken som ni ska få se snart. Och jag ska börja med att prata om Big Blowout Heatbrushen. Det här är mitt favoritverktyg från By Lyko. Och den här är så sjukt bra. Det här är ett sånt här verktyg som jag tror att jättemånga kommer tycka om. Speciellt om du har den typen av hår som jag har. Alltså lite lätt frissigt, ganska tunna hårstrån, men ganska många hårstrån. Minimera både friss och torkar håret. Och jag kommer nu, som ni ser i bild, visa hur jag använder den här. Men den är så himla härlig, för det finns, för det första så är den jättelätt, vilket jag älskar. Man blir inte trött i armarna av att ha den här, liksom använda den. Den ger också jättemycket volym, root lift, alltså typ att den, ja, man får verkligen torr hela vägen till hårbotten. Och får håret att se både glansigt och typ, ja, som sagt, inte frissigt ut, utan att slita på det så himla mycket. Och jag tycker verkligen att det är skillnad på olika typer av värmeborsten. Den här Big Blowout Heatbrushen är skonsam och snäll, och det finns high och low på värmen, och sen finns också cool om man liksom vill sätta sin styling, eller vad man ska säga, med lite kyla. Så det jag helt enkelt gör är att jag sektionerar av mitt hår och sedan så kör jag i passéer. Jag brukar börja med att få håret liksom torrt och rakt. Och jag brukar alltid använda den här när jag har ungefär 80% torrt. Så att om du har väldigt nyduschat hår, föna lite med vanlig hårfön först. Annars får du hålla på så himla länge. Det går absolut på drypande blött hår, men det tar så himla mycket längre tid, så jag brukar vänta lite. Men värmeskyddet i, och sen så tar jag passéer eller olika sektioner och blåser ut dem. Vill man så kan man också dra in topparna lite grann, vilket jag tycker är fint. Det här är väl tekniskt sett en frisyr, kan man säga. Men så himla enkelt tänker inte jag ha det på julafton. Jag börjar med att sätta min lugg bakom öronen. Och sen så tar jag fram håret så här. Jag ska visa er. Slika ner det ordentligt. Jag älskar ju att ha håret bakom öronen. Jag vet inte vad det är. Jag tror att det är för att jag verkligen har börjat använda så mycket smycken, så jag tycker det är så himla fint. Det här är också från XL Grassett, men det här är typ som ett litet kontrollbalsam. Jag tar bara jättelite. Det här är alltså typ för antifrist och så. Ni kan ta vad ni vill, men jag vill bara lägga ner, ni vet, de här hårstråna lite grann. Jag har ganska mycket vilda såna små hår. Jag vill inte ha för mycket, för jag vill inte heller bli flötig i håret. Jag tar bara lite grann, och sen så drar jag bara det som jag har kvar på fingrarna, drar jag bara igenom så. Det är absolut inte ett måste, men här nu då, så kommer själva frisyren. Det är nämligen små såna här stickers. Jag har köpt dem här på Lyko, och just de här är ifrån Essence. Tyvärr så såg jag nu när jag skulle göra i ordning allting för den här videon att de, just exakt de här, är slutsålda. Men jag vet att Makeup Store har, jag vet, det finns massor av olika strass. Det är många nagelmärken och sånt som brukar ha strassstenar. Och de finns, jag har en hel flik uppe på datorn, och det finns jättemånga. Just exakt de här är från Essence, och det är typ som förklistrade små stenar. Och det enda jag kommer göra är, man kan ta en pincett eller så, man vill, och jag tar bara olika stenar så här och sätter dem i håret. Och då tänker ni, men de kommer inte synas, det kommer de. Och sitter de inte bra, ser ni här att det hamnade som en liten flurpeluring här, då tar ni bara bort dem. Jag kan också säga att man kan ta en liten hårborste så här bara och borsta bort det. De sitter jättebra. Det som jag har gjort i alla år när jag har gjort så här, för det här är någonting som jag älskar. Det som jag har gjort i alla år, vet ni vad det är? Jo, det är nämligen att jag har använt franslim och sen stenar bara. Men det här är så himla fint. Och när jag säger att det här är typ en av mina favoritlooks, jag vet att det här har blivit väldigt trendigt, men jag har alltså bilder från 15 år tillbaka där jag har använt det här, och jag tycker bara att det är så fint. Det fanns en tid i livet där jag inte använde smink, om ni kan tänka er det. Men ni kunde ändå se mig använda stenar. Och vill man ha det här ännu mer slik, då tar ni ett mousse eller ett gelé eller ett hårspray innan och borstar ner håret lite så att det är lite mer hårt, eller vad man ska säga. Och där hör ni, så har ni den första frisyren för jul, nyår och allting däremellan. Alltså det är så gulligt, och det här kan man ju verkligen göra vare sig du har lockigt, rakt hår, kort hår, långt hår, blond, svart hår, alltså ni fattar, alla kan ha det här. Och det är så himla, himla gulligt tycker jag. Låt oss hoppa till frisyr nummer 2. Okej, det är dags för frisyr nummer 2, och jag kommer återigen sektionera av håret. Och det här är ju också nyckeln tycker jag med de flesta frisyrerna, speciellt när man strugglar som mig, det är att man har haft alldeles för mycket hår liksom i vägen när man håller på. Så jag klipper bara bort dem med två sådana här
krokodilar. Och det gör jag ju då med mitt överhår. Jag brukar dela mitt ungefär i två, det brukar räcka. Men nu ska vi hoppa in i den här lilla modulen för frisör nummer två. Frisyr nummer två. Och det här är alltså en så kallad krimpare, tycker jag att det kallas, där den heter alltså Ariel Hair Weaver. Och det den här egentligen gör är att göra lockar i håret som ser väldigt bouncy ut. Det är 32 ml barrels i den här. Jag har redan tryckt den på värme. Och den här går mellan 120 grader och 210. Och den håller nu på då att bli varm. Jag kan säga det rakt upp och ner att jag brukar inte behöva mer än 180 kanske ungefär. För att mitt hår håller sig bra ändå. Antingen så kör ni på ert blöta värmeskydd. Ni vet ju också att jag älskar ett torrt värmeskydd. Och mitt absoluta favorit, alltså jag kan inte, I cannot stress this enough, jag älskar det här shaping sprayet. Alltså heat shaping sprayet ifrån Maria Nila. Finns ju såklart på Licolicious. Och jag kör då lite i håret. Jag har ju fortfarande fullt värmeskydd i håret, men jag brukar alltid fylla på lite grann emellan varje värmeverktyg. Och det är det som är så bra med ett torrt värmeskydd. Och det här är bara så himla bra. Hur är då nyckeln med att lyckas med en sån här krimpig luring? Det här finns typ ingenting enklare, tycker jag, på hela liksom marknaden. Alltså det bästa med de här också är, vill jag säga, att det är 3 meter lång sladd och den snurrar. Jag har då haft den på sin lilla värmeständ. Och nu är den då alltså varm 180. Samma sak som här, sen tidigare då. Att du ju tar en sektion. Nyckeln här är egentligen, den här kan vara ganska stor. Men den får inte vara för tjock. Och sen så håller jag den liksom neråt i riktningen. Annars är det lätt att det blir lite typ krimpeluring i håret. Och sen så går jag bara ner ett steg. Ser ni, här har den varit innan. Och tar ner. Och direkt ser ni här, alltså på 2 sekunder. Ni såg ju i real time vilken sjukt fin sån här liten lock det blir. Och det här är liksom, vart fanns det här när jag inte kunde locka håret? To save my life. Alltså vi snackar, jag säger det ofta, jag är så dålig på hår. Trots att jag tycker att jag övar och jag tittar på tutorials och jag gör vad jag vill. Alltså jag blir inte duktig på hår, jag kan inte. Men det här är en typ av grej som ingen kan göra fel på. Det enda som är jätteviktigt är när man använder en sån här produkt, det är att den här blir väldigt väldigt varm. Och det är väldigt väldigt lätt, tycker jag, speciellt när man har fått ihop det, att man bränner sig. Och det säger jag ju då, speciellt om ni ska ge bort den i julklapp. Jag tänker framförallt till en lite yngre generation. De kan absolut använda det, precis som alltid när ni, om ni har några värmeverktyg till barn och så, eller liksom tonåringar, whatever. Se till att de verkligen lär sig ordentligt innan de bara tjing tjing, du vet, börjar använda den varje dag, så att de inte bränner sig. Hur gör jag nu då den här frisyren som vi ska prata om? Jo, jag börjar med att krimpa och lura hela håret. Både i övre och undre, gud jag kan inte prata idag, inklusive luggen. Och det här är ju en frisyr i sig, men jag kan inte, jag säger det nu, om du inte kan göra hår, du har inte tid att göra hår, du vill inte lära dig, du brukar fixa din partners hår, dina barns hår, det här är liksom ett måste. I cannot stress enough hur enkelt det här är. En sektion, öppna fullt, så håll den lite neråt så att ni inte får en så här, du vet, att man böjer upp håret så här liksom. Jag tycker det är lite svårt den här vinkeln, jag också ska försöka få med i bild. Och sen drar jag bara ner en och lockar hela. Eftersom jag inte har så långt hår. Har man långt hår såklart, så kan man ju, alltså kolla bara, det blir de här. Ni vet, alltså det här är de bästa typen av lockarna. Alltså det är så himla fint verkligen. Så jag kreppelurar runt hela håret här. Glöm inte bak, ni ser ju nu att nu har jag ju då inte lockat. Den här delen är ju då tvärrak. Så kör hela huvudet. Glöm inte bort att fylla på med lite värmeskydd som sagt, alltid. Skydda ert stackars hår. Och sen ska ni få se vad vi ska göra i slutet. Jag kan säga då att hela mitt hår, nu stänger jag av den här så att jag inte bränner mig. Hela mitt hår, och man har ett litet skydd som man kan ställa på bordet så här. Tog alltså mindre än 1,5 Taylor Swift-låt. Det är den nivå vi är på. Nu då är mitt bästa tips att låta det svalna helt innan man gör någonting. Men. Jag är för otålig. Jag gillar att köra lite hårspray också. Inte så mycket, inte så liksom så, men bara lite hårspray. Jag hade vanligtvis låtit det liksom, vad heter det, kallna lite mer. Men jag river liksom i det, så att man får lite, vad ska man säga, ja,
Det blir inte så strukturerat liksom. Vi vill ha det busigt. Vill man så kan man också borsta lite i dem. Man vill ha mer sleek look. Och här kan man också 100%. Jag gillar den busigare look. Men den där som jag pratade om innan, som jag verkligen tycker om, den här friskkrämen. Alltså typ ett, alltså det går med typ, vad ska man säga, Livinbal som allt. Men jag gillar den här friskkrämen jättemycket. Den heter alltså Control Balm ifrån XL och Grassett. Är så jädrans bra. Men om man då inte vill, eller om man vill ha den glansen, men jag vill ändå ha något relativt busigt. Det här är ju då 100 miljoner % en look i sig. Och man kan 100% också ha det så här. Men jag ska bara göra något jättelite till. Och vad brukar jag göra då? Jo, jag gillar, alltså nu är jag ju väldigt högst en millennial, vilket betyder att jag vanligtvis är van vid en snedbena. Men jag kommer ta den här luggen nu på ena sidan, jag föredrar min högersida. Och jag kommer inte fläta den, för det kan inte jag. Och jag kommer antagligen aldrig lära mig det, utan jag bara snurrar upp den, förstår ni? Jag gör inga, alltså det är så lätt. Man tänker typ såhär bara, åh, vad avancerat det här ser ut. Nej, det är så himla lätt. Jag bara snurrar, det är inget avancerat, ingenting sånt. Sen lyfter jag håret här bak. Och sen kommer jag fästa den under håret lite. Alltså, det är inga flätor, det är inte massa svåra grejer. Jag kommer bara, jag sätter 2 stycken bobbypins, ni vet, bara rakt upp och ner. Nu ska vi se. Och sen så bara följa över håret. Över. Då har jag som en liten snurrig luring här. På den sidan. Jag hade nog kanske velat ha lite mer i luggen här. Ser ni att den här är väldigt, alltså jag hade velat ha den här mer så här. Och det kan jag ju då, det kan jag ju inte göra med den här. Men de flesta av oss har kanske då typ en plattång eller så hemma. Men där har ni ytterligare en så enkel jul- och nyårs sminkning som inte heter duga, alltså. Den här är, ja, det är super super enkelt. Den här kräppgrejen, alltså jag kan inte, I can't stress this enough. Är du en latpelle eller tycker att hår är jättesvårt, då är det här räddningen. Det ser så avancerat ut, tycker jag. Det ser ut som att någon har stått där och bara dragit plattången åt olika håll och bara wow. Men det har vi ju såklart inte gjort. Att ha håret bara lite vågat så här är ju som sagt verkligen en look. Men det finns någonting också som jag vill prata om, som är så underskattat, och jag har hatat hela mitt liv att ha bara en helt vanlig tofs. Men varje gång som jag har en helt vanlig tofs, så är ni så många som skriver, oh my god, du är så fin i tofs. Så jag har verkligen börjat använda det mer. Så nu ska jag visa er en lite, bara så här lite, mer avancerad än bara en helt vanlig tofs. Det första som jag gör är att jag kommer att liksom borsta håret bakåt här. Ungefär mitten av håret. Alltså mitten på håret, förstår ni vad jag menar? Jag kom på att jag ska ju såklart ha en tofs att använda för att sätta upp det med. Ja, ungefär här framme liksom, ja, ni ser ju, antar jag, ungefär benan. Det är ju relativt viktigt, säger jag, att håret är, att benan är, vad ska man säga, jämn, eller vad säger man? Men, vi är alla bara, we're just humans here. Jag måste sätta det här bakom öronen, jag får direkt panik om ansiktet har hår på sig. Sen är det viktiga när man har en tofs, tycker jag, det är att man verkligen liksom drar åt den. Man ska inte få ont i huvudet. Jag vet inte hur ni känner, men jag får så himla lätt ont i huvudet utav hårtofsar. Vad heter det då? Heter det bara tofs? Ponytail. Men i alla fall, se till också då, och jag ska visa er ett hack alldeles strax. Jag sätter bara upp den här. Ser ni ungefär var benen går? Ungefär här. It doesn't have to be perfect. Vi är bara människor. Jag gillar också inte en alldeles för hög tofs. Och varför? Jo, för att jag har inte jättelångt hår. Och jag vill fortfarande att det ska vara en bra hängande tofs. Förstår ni? Så jag sätter upp en tofs. Och innan jag vet att jag är nöjd, så dubbelkollar jag benen. Jag såg ett hack på TikTok för ett tag sedan. Om ni har några sådana här, ni vet, bullar på grejer, då tar ni en bobbypin. En helt vanlig sån här. Och sen tar man den och liksom lägger under håret. Förstår ni? Jag bara trycker in den här och drar bakåt. Då liksom drar den alla de här små, bara, ser ni här, har ni en tydlig. Då drar den så här under håret. Jag kan inte beskriva hur jag gör bättre än så. Det är bara så himla sjukt. Om man vill ha lite mindre så här, jag ska strax styla det här lite.
så kan man ju givetvis använda mindre. Men jag tror att det här kommer bli lagom när jag då fixar till det. Och jag ska använda mitt sista. Det här är alltså Hot Wave Brushen som jag pratade om innan. Jag tror ändå att jag ska använda den minsta av de två. Allt man gör är helt enkelt att klicka på den här. Se till att den är fäst ordentligt så att ni inte bränner er sen. Och sen så tänker jag hålla in den här för att starta. Och då ser ni att den är hela vägen på 210. Det behöver inte jag ha. Jag tror faktiskt att 170 kommer räcka för mig. Framförallt här framme. Och sen väntar jag då på att den ska vara varm. Och det man ska göra här nu då. Undrar om jag tog lite för mycket hår bara för det. Jag hade inte velat ta den här delen. Ser ni, jag har en bit som är bakom örat. Vänta, jag ska bara fixa det. Nu kändes det lite bättre när öronen sticker fram, även inte. Jag hade liksom dragit benen precis på örat. Så nu känns det bättre. Till den här då i alla fall, det här är de två som jag inte använder nu då, så är det 3 stycken barrels. Och det är, nu ska jag läsa här, 32 millimeter, 25, och den som jag kommer använda nu är 19. Jag kommer ta luggen i en och det här lite längre håret som tillhör luggen just nu då, i en. Och vad gör jag då? Jo, jag snurrar den här runt. Och sen drar jag försiktigt neråt. Och ser ni då att det blir en, inte en lock. Eller ja, tekniskt sett så är det väl en lock, men det är liksom inte en full fjädrad lock. Väldigt viktigt när ni snurrar in håret så här. Det är att ni är försiktiga. Och att ni inte, alltså om ni känner att det sitter fast, förstår ni, då måste ni sluta dra. Ser ni här att det blir mer av en spiral. För att annars kommer ni att fastna i den här. Det här verktyget är inte bara enormt bra till det här nu som jag gör. Alltså luggen. Jag har alltså, om ni har sett min lugg fixad nu här senaste tiden, så har det alltid varit den här. För att ni ser här nu vad enkelt det här är. Kolla nu. Man får vara lite först. Det här är det enda som jag tycker är svårt. Och det kommer jag väl att lära mig med tiden. Kolla bara vad perfekt. Det är att den kan fastna. Det här är liksom stödet som den är på bordet. För att man inte ska bränna någonting. Och den har en liten tendens att fastna där. Men det är bara vinkeln som man lär sig. Och den här sidan tycker jag är mycket, mycket lättare att göra än den här sidan. Och ni ser ju då skillnaden på vad det blir för två olika vibes. Man hade lätt kunnat ta kvar det här som jag hade. Jag bara älskar den här looken med en, jag vet inte hur jag ska förklara. Och jag lägger då runt, jag snurrar, men det är i alla fall det jag skulle säga vad med den här var, är att den är enormt. Och som sagt, nu har jag lite produkt i huvudet. Jag skulle inte ha tagit någon hårspray innan, men det är ju lätt att vara efterklok. Var bara försiktiga och dra försiktigt. Ser ni? Det är så lätt. Och om man vill ha byda, ni vet de här, du vet, vad ska man säga? Gud, jag vet inte ens vad jag ska säga. Inböjda, utböjda, ni vet, Jerf, Matilda Jerf hår, då är den här enormt bra att böja in och ut topparna med. Man kan också bara hålla på och snurra den så här tills man känner sig liksom nöjd med den typen av lock man har. Men alltså, den är så bra. Den här känner jag typ också att jag inte riktigt har i min kollektion sen tidigare. Alltså i någon form. Jag typ inte, jag har aldrig kommit så bra överens med den här. Alltså med en sån här typ av produkt som med den här. Den är så enkel. Men mitt bästa tips här, om jag visar på den här sidan igen. Det absolut viktigaste är att man hela tiden inte drar om det är motstånd. Förstår ni? Om det är någonting som hackar och sånt. Försök att, här till exempel så tar det lite stopp. Försök att inte dra igenom det, ser ni? Och man kan göra ännu mer om man vill det. Försök att inte dra igenom det här hårda då. Utan försök att låta den vara smooth. Och ser ni? Och så dra liksom så att håret följer med. Jag vet inte hur jag, ja, ni fattar nog. Men den här viben, om man vill ha uppsatt på jul, är typ det finaste jag vet just nu. Det här är min favoritfrisyr just nu. Till alla dagar jag har gjort mig i ordning på senaste som inte är, åh, jag ska ha superfixat lockat, så har det alltid varit den här viben. Och det är så himla enkelt. Och där hör ni, så har ni alltså 3 stycken, eller egentligen 4, beror lite hur man ser det, sjukt enkla frisyrer till jul och nyår, eller för alla andra tillfällen såklart, som man liksom inte kan göra fel med. Och jag har använt Lykos nya, splitter nya fina värmeverktyg. Och som sagt, jag tycker att de här produkterna är helt sjukt bra. Så bra pris, perfekt julklapp. Lyko har ju massor utav andra superhärliga julklappar till er allihopa. Och jag hoppas att ni hittar någonting där.
här. Utöver det så önskar jag er en jättefin jul eller ledighet eller vinter för er som inte är varken lediga eller fira jul. Tack för att ni har kikat på den här videon. Glöm inte bort att jättegärna lämna en kommentar, och jag har givetvis länkat produkterna och skrivit vad de heter och så nere i min beskrivning. Tack för att ni kikade idag, så hörs vi igen snart. Mwah!